Fråga 1. Var det okej slash inte okej att kalla någon? Världens bästa. Absolut. Åh, vad fint. Skön. Jajamän. Omtänksam. Skum. Nej. Nu kommer det här. Fantastisk. Det är absolut okej. Vacker. 100% ja. Sämst. Nej. Kuksugare. Absolut inte. Svin. Nej. För fan. Trevlig, ja. Jag kör nu. Mamma. Nej. Korunge. Nej. Lite vi frågar nu då. Eller? Mm. Ja, ni kan gå på nästa fråga. Ja, det gör vi. Har du någonsin kallat någon fetto? Jag skäms men rolig. Ja. Idiot. Ja, tyvärr. CP-stöd. Ljuger. Okej då. Hora. Ja, jo, fast inte. Ja. Okej. Ja. Tönt. Flera gånger. Kräk. Nej. Eta dag. Ja. Luder. Nej. Nej, jag tror inte. Slampa. Ja, det har jag säkert. Kukuvud. Ja, tyvärr. Fitta. Ja. Får byta fråga? Ja, gör det. Vi går på nästa. Har någon kallat dig klok? Nej. Mamma har gjort något. Snygg. Ja. Det är klart. Underbar. Jag sitter. Ja, mamma. Det är så man tänker. Ja. Och sist, men inte minst, snäll. Absolut. Nej, dåligt. Ska vi, då vänder vi undan den frågan, va? Diskussionsfrågan. Varför tror ni att personer kränker andra än fast de vet att det är fel? Varva runt, vi börjar med Jesper Lidström. Jag tror att man är avundsjuk om man kränker någon annan. Eller man kan vara avundsjuk. Ja. Absolut. Jag förstår inte frågan. Då får du läsa den igen. Men. Varför tror ni att personer kränker andra fast de vet det? Man känner sig överlägsen. Det kanske är blandat på det. Jag håller med på de två senaste svaren.